Hej allesammans, det här är Johan och välkomna återigen till ett avsnitt av min single player eller Minecraft SSP. I dagens avsnitt så är det här allting för inspelat, så först börjar med lite grävning och sen så blir det lite grottutforskning. Så ja. Så här gräver jag bara ut lite för slimefarmen. Men det är inte så mycket som spånar där just nu, så vi kommer behöva gå in massa grottor. Som ni kommer se här om ett litet tag. Ja. I vad jag tänkte att vi skulle prata om idag är lite olika saker. Vi har fått lite olika förslag. Ett av de första förslagen, eller ja, ett av de förslagen var att vi skulle prata om så här favoritämnen och favorit, ja, sånt. Jag kan förklara igen sen när den här lilla timelapsen har slutat. Okej, såg just att avsnittet inte blev så långt, så skit i den igen. Ja, avsnittet blev inte så långt, så vi struntar i den helt och hållet. Jonathan spelar på servern. Som han har förresten precis börjat lägga upp videos. Jag kommer länka i beskrivningen. Gå och kolla på de videorna. De är bra. Ja, länk. Kanske på skärmen, jag vet inte. Till hans första video från Mox. Han är lite tveksam om han kommer fortsätta. Så gå dit och säg fortsätt om ni vill det. Och Jonathan, om du kollar, så vill jag bara säga att det funkar helt okej med din mick. Jag och David satt och kollade på det tillsammans och det funkar, men kanske någon gång i framtiden att du borde skaffa en ny mick. Ja, det är lite andra som har sagt att de skulle vilja börja göra videos från Mox, men de har inte börjat göra det. Så, men när de gör det så kommer vi såklart att säga till om det. Så ja, Jonathan, han har lämnat en kommentar på förra videon där han sa att jag han tyckte att jag kunde prata om favoritämnen i skolan. Jag vet inte varför jag sa det så konstigt där. Ja, det kan väl. Det är ju många är så här att ja, skolan är helt tråkigt, men vissa saker kan ändå vara lite kul. Jag menar, slöjd har jag tyckt varit rätt kul. För man får liksom. Det är inte så att man sitter och glor på en bänk liksom hela tiden. Eller inte glor på en bänk, men man, alltså, man sitter på stilla och kollar på läser en bok eller så, utan man är liksom lite mer aktiv. Och det är en jätteskön omväxling. Så därför är nog slöjd ett av mina favoriter. Här kan ni se hur jag försöker kolla på grottor. Det är jättemånga grottor som är oupplysta, så vi får verkligen ta och skärpa oss med det. Men det fixar vi lätt. Ja, därför tror jag att träslöjd skulle jag vilja säga, är
är ett av mina favoritämnen. Men ja, jag har haft syslöjd en hel del och jag är helt obegåvad när det kommer till syslöjd. Alltså, vissa säger att så här, och syslöjd är tråkigt och så här, och jag kan inte syslöjd, men jag är verkligen hopplös på syslöjd. Jag försökte förra terminen, men eller vad heter det? För på skola så får man i sjuan, tror jag det var. Ja, sjuan. Så får man både träslöjd och syslöjd varannan termin, liksom så här. Istället för att få välja. Och den terminen jag hade syslöjd så lyckades jag bara sy en grej. Jag tror inte ens det blev bra. På en hel termin lyckades jag bara sy en enda grej. Och det blev inte ens bra. Så jag vet inte, det kändes väl, det var väldigt omotiverande. Så ja, men träslöjd kan vara kul. Och vad har vi mer? Sen så har vi ju vi har jag är inte så jag tycker inte jättemycket om sån här kärnämnen som matte. Matte är inte jättekul. Det kan vara rätt okej ibland. Men ja. När man så här känner att man förstår saker och sånt. När man alltså att inte det för att man inte förstår saker, men alltså när man verkligen känner att man har fått grepp om någonting. Här dödade jag min water så det var jättesmart. Men ja, när man liksom, ja, det kan ju kännas rätt nice, men ja, annars svenska helt okej. Det för mig är det väldigt mycket tidspress i svenska. Det är väldigt mycket som ska bli klart på väldigt kort tid. Rätt ofta så men det kan vara lite av en utmaning ibland, så det är också lite kul. Utmaningar är kul, men ja, och sen så engelska då. Det är ju engelska har jag haft hopplösa lärare nu, helt rent ut sagt hopplös. Jag fattar inte hon kan vara lärare. Nej, jävla ursäkta språket, hon är varit helt väck. Men ja. Nu ringer det här. Upsidosi, det var morsan det. Så var jag. Jo, vad finns det mer för? Vi har ju så här SO-ämnen har jag en väldigt bra lärare i. Så de flesta SO-ämnen är rätt intressanta. Förutom religion. Jag tycker inte religion är kul, för att jag kan verkligen inte bry mig mindre. Det är som att vi, för mig ser jag religion så här. Vi ska lära oss en massa påhittade saker istället för att lära oss fakta. Hur kan det liksom ens hänga ihop? Liksom, hur tänkte de nu? Istället för att lära oss fakta om till exempel om hur vårt samhälle fungerar, vilket är liksom bättre att veta hur pengar och ekonomi och liksom hur allt sånt funkar. Istället, eller inte istället, men istället för att lägga ner mer fokus på det, så lär vi oss om en massa påhittade figurer som någon tror att som har sagt och gjort, som miljontals människor tror på. Det är, ja. Men annars tycker jag SO-ämnen är rätt kul, som religion, historia och så. NO-ämnen är rätt okej. Det är inget då ont eller gott. Eller jo, lite gott, men ja. Så de flesta NO-ämnen är, tycker jag är, jag menar, de är inte så farliga. Och ibland kan de vara lite roligare.
det blir definitivt roligare när man sen kommer in och lär sig lite mer avancerade saker och så, eller inte mer avancerade, men när man så här börjar dra samband emellan till exempel fysik och kemi, och sen så ser man samband mellan det, kemin i biologin och så vidare. Då så känner det att liksom det gör någon nytta. Och då så att man liksom fattar varför man lär sig det, och då det hjälper den, det motiverar den, tycker jag. Det är alltid bra att så här, om man inte känner att vad har jag för användning av det här, så försök hitta en användning och börja tänka på den. För då så blir det oftast mycket lättare att lära sig någonting. Och sen så vad har vi mer? Vi har musik. Ja, det är ju musik. Jag har inte haft musik i åttan. Jag har haft teknik istället. Teknik är, kolla här vilken klant jag är. trillar rakt ner i lavan. Like a boss. Nej, men teknik är så här lite, man ska bygga broar och sånt och se till så att det är hållbara konstruktioner och räkna med budget och lite, ja. Det har varit ganska kul faktiskt. Det är väldigt mycket praktik i det också. Det är lite som träslöjd, så det är kul. Vad mer? Sen så har vi ju slöj, musik, och vad har man något fler ämne? Jag skulle haft mitt schema framme. Vad har man för mer ämne? Man har ju inga. Kom igen, det känns som att jag glömmer någonting fruktansvärt. Jo, man har ju språkval. Spanska läser jag. De flesta läser tyska. Jag läser faktiskt spanska. Läser David med. Och det tycker jag. Spanska är rätt kul. Vi har en väldigt chillad lärare i det också, så liksom hjälper. Det är alltid om ett ämne är kul, det beror ju helt på läraren, tycker jag. Och så får man ha en tråkig lärare, så liksom då vill man inte som liksom bara nu ska vi direkt bara jobba i boken, så är det inte alls kul. Men om man får lite motivering så här, det handlar allting om motivering. Sen har vi ju inte så mycket mer. Och videon börjar närma sitt slut. Han ville också att jag skulle prata om favorit YouTubers. Vad jag har för några, och så har vi fått en annan som vill att jag ska prata om något annat. Men det får komma in i nästa video, för nu har den här nästan slutat till mig. Jag vill bara säga ett par saker. Så jag får väl dra över på en fin black screen. här slutar videon. Men lämna gärna vad jag ska snacka om nere i kommentarerna, eller skicka ett PM till mig. Nästa video kommer jag nog göra lite längre, gå i grottor och sånt. Så lämna gärna vad ni vill att jag ska göra, och eller vad ni vill att jag ska prata om. Och så försöker vi göra de här videorna så underhållande som möjligt. Juhu! Okej, då ses vi i nästa video. Shalom! En sista sak bara innan vi slutar. Jag kommer att resa iväg nu i en vecka, tror jag. Under den tiden kommer jag inte kunna ladda upp några videos. Jag kommer att kunna se era kommentarer, jag kommer att kunna kolla på videos. Men jag kommer inte att kunna lägga upp några. Och David, han sticker iväg i 3 veckor.
Så alla videos han lägger upp kommer att kommer inte att det kommer till exempel bli en paus i Leathermere. För det är de enda videorna han lägger upp. Så där kommer det bli en paus i det. Och ja, men sen men så kommer det bli lite här på sommaren. Men det borde ordna sig på ett eller annat sätt. Och ja, annat än det så ses vi i nästa video. Ses!